En nästan 2,5 kilometer lång dominorad ringlade idag genom centrala Stockholm. Längan puttades igång av en person ur publiken och därefter började de 7000 brickorna falla en efter en. Blocken ställdes upp under dagen av drygt 100 volontärer och Stadsdominot är ett konstprojekt som, ja, som vid ett tillfälle behövde lite hjälp men som lanserades första gången under OS i London. Det här är ju någonting som vi gör tillsammans och det är väl det som konstverket eller projektet vill visa. Att man kan åstadkomma de mest komplexa, svåra saker om man bara gör det tillsammans. Vi är supernöjda nu och sista blocket föll i vattnet precis som det skulle.